Åttonde lektionen Jag bantar. Vad gör du? Jag äter. Vad äter du för något? Jag äter bröd utan smör. Äter du bröd utan smör varje dag? Varje dag. Jag bantar. Äter du inte skinka? Nej, jag bantar. Men det är jättegott och billigt. Jag vet. Men jag bantar. Vad gör du? Jag äter. Vad äter du för något? Jag äter bröd utan smör. Äter du bröd utan smör varje dag? Varje dag. Jag bantar. Äter du inte skinka? Nej. Jag bantar. Men det är jättegott och billigt. Jag vet. Men jag bantar. Övning Översätt Bröd utan smör Jag vet. Bantar du? Det är billigt. Vad äter du för något?